Thank you so much. I think it's time to move on now. And it's good. Let's give a warm welcome to Hans Carlson that is going to give service today. Kan ni höra mig? Nej. Nu då? Det var bra. Så. Vi fick inte sjunga Song of the Spring Breeze, vårvindens sång. Annars passar den rätt bra nu. När vi åkte hit så såg vi några som var ute och joggade och såg väldigt glada ut. Man behöver inte åka till Kanarieöarna för att gå ut och springa. Våren är redan här. Okej. Sista söndagen av 2013 och jag tänkte vi skulle prata om offentligt liv och privat liv. Sådana här grundläggande tema som Fader Moon ofta pratar om. Så jag ska läsa först några ord från Fader Moon. Detta är målet i Unification Church, att leva för andras skull. Om du är ensam så är det okej att älska dig själv. Men om du har någon annan hos dig så borde du älska den personen mer. När Eva skapades skulle Adam älska henne mer än han älskade sig själv. När de fick en familj skulle Adam och Eva älska sin familj mer än de älskade varandra. När familjen expanderade och blev en klan skulle de älskat klanen mer än sin familj. När nationen skapades skulle den omhuldas mer än klanen och så vidare. För världens skull skulle nationer vara beredda att glömma sig själva. Detta mönster för framtiden fanns redan från begynnelsen. När vi upptäcker Gud står det klart vad som är offentligt och vad som är privat. Det som är offentligt betyder det som är till för helheten och privat det som är till för jaget. När du reflekterar över dig själv i lugn och ro finner du dig själv i ett dilemma mellan det som är offentligt och det som är privat. På grund av detta undervisar religion om inskränkningar som fasta, lidande, anspråkslöshet och ödmjukhet för att kroppen, som i hög grad har en tendens att följa det privata sättet att uppföra sig, ska behärska sig till stöd för sinnet som är mer offentligt. Ingen har absolut frihet i sitt liv. Vi bestämmer inte hur länge vi ska leva. Alla lever under denna universella regel, oberoende av om man är mäktig och inflytelserik. Vi känner inte till ögonblicket då vi ska dö. Så varje människa borde förbereda sig genom att leva enligt den mest offentliga standarden. Ni kan glömma många saker, men glöm aldrig denna punkt. Vi är förutbestämda att leva ett offentligt liv. Vi var födda till detta. Varje människa skapar ett offentligt dokument av hela sitt liv och det spelas in för att bedömas i domstolen i himlen. Jag vill säga att alla som i sanning följer min undervisning kommer att bedömas som hedervärda. Er offentliga livsstil kommer att skina som en stråle av hopp för mänskligheten
och för all framtid, för alla framtida generationer. Jag vill att ni ska vara dessa strålar av hopp och ljus. Ja, vi människor pendlar ju på något sätt hela tiden mellan det här offentliga och det privata och vårt privatliv. På det sättet var ju det här året, 2013, inget undantag från tidigare år. Så inför det här nya året som kommer, 2014, kan det ju vara bra att ta sig en funderare då kring hur jag ska leva mitt liv, både privat och i det offentliga. Om vi försöker hitta en balans mellan den här lite mer begränsade privata sfären och det som är mer utåtriktat och synligt, det offentliga. Och då kan man ju fråga sig, men var går gränsen då? Vad är det som är offentligt och vad är det som är privat? Och då kan man ju säga, man till exempel människor som verkligen är väldigt offentliga, ibland så blir de intervjuade och då säger de, ja men lämna mitt privatliv i fred, liksom, säger de. Det har ni hört kanske. Ja. Men när de säger privatliv, då menar de ju ofta familjelivet, skulle jag säga. Så att på något sätt så, det privata, det inkluderar ofta familjen. Alltså det liv man lever med dem som står en allra närmast. Så det är en gråzon, skulle man kunna säga. Man kanske inte är så här helt privat, men man är inte så offentlig heller. Så det är någon slags gråzon där som är lite oklar. Om man nu ska försöka definiera privat och offentligt. Mitt privatliv, det kan som sagt vara ofta betyda just det liv jag lever i familjen. Om Stockholm sägs det att det är den stad i världen som har flest, eller den högsta procenten av ensamhushåll. Det har ni hört någon gång. Jag vet inte om det gäller fortfarande, men det förmodligen ligger Stockholm högt på den listan. Och sett ur samhällets vinkel då så kan man säga att det är inte särskilt lovande, och ur ett framtidsperspektiv skulle man säga att det kanske är alarmerande. Så vi behöver förstå på något sätt, skulle man säga då, varför vi borde leva ett så offentligt liv som möjligt. Far säger ju till och med, vi är förutbestämda att leva ett offentligt liv. Vi är födda till det. Så vad finns det för skäl då? Och då skulle jag liksom lista 3 skäl till att vi borde leva ett offentligt liv. Vi börjar då med överlevnad. Ja, om vi inte lever tillsammans så blir det inga barn. Och då kan inte människosläktet gå vidare. Utan vi behöver leva då i parrelationer för att skapa och uppfostra nästa generation. Så vi kommer ju inte att leva för evigt, utan vi måste göra en seriös investering då i kommande generationer. Och det kan vi inte göra då som enskilda individer bara, utan det är någonting som vi måste göra tillsammans med andra människor. Det finns ju ett ordspråk, jag tror ett afrikanskt ordspråk, som säger "It takes a village to raise a child". Fritt översatt att det krävs en by för att uppfostra ett barn. Och då kanske det är lite överdrivet då, men åtminstone skulle man kunna säga att det krävs mer än en människa, kanske krävs mer än bara en liten familj för att uppfostra ett barn. Det krävs ett nätverk snarare av människor, framförallt släktingar och närstående till att börja med, som kan bistå föräldrarna. Slags offentlig uppfostran, lite grann sådär.
inom ramen för så den här nära gruppen då. Och det bästa exemplet är ju då mor- och farföräldrar egentligen. Far pratar ju ofta om en slags vision av 3 generationer som lever tillsammans. Och det ligger väldigt mycket i det. Betydelsen av far- och morföräldrar som kan skapa stabilitet och trygghet i ett barns liv. De kan förmedla det här perspektivet bakåt. Ja, föräldrarna kan liksom sköta det som är nutida och det moderna, medan far- och morföräldrarna står för det som är historien bakåt. De kan ge det perspektivet. Erfarenheten. Så för överlevnadens skull så behöver vi bli offentliga och leva tillsammans och inte isolera oss. Nu pratar vi om utveckling. Och då kan vi väl säga att hela syftet på något sätt med vår existens är att vi ska växa och utvecklas som människor. Varje dag en ny möjlighet att växa. Och på det inre planet så gör vi ju det i samspel med andra människor, i det offentliga rummet. Om vi går och sätter oss någonstans för oss själva så är chansen att vi ska utvecklas mycket mindre. Vi behöver ett samspel med andra. Och det förstår vi ju liksom om vi studerar principerna också i de 3 välsignelserna. Vi förstår ju att det här utbytet, att givande och tagande, både inom oss själva men också i relation till andra, är en förutsättning för att vi ska kunna växa andligt. Så vi mår bra av det här. Vi mår bra av att ge till andra till exempel. Modern forskning visar ju att det är lika viktigt som att ta emot. Så att ur den aspekten så det är någonting som finns inbyggt i oss. Och sen kan man ju också liksom se det här, liksom varje generation har ju sin situation. Och den tid vi lever i nu skulle jag säga är en väldigt välsignad tid på många sätt. Om vi jämför oss, och vi kan ju bara jämföra oss kanske med de generationer som är närmast före oss, så är det en stor skillnad i de möjligheter som finns idag. Just i utveckling. För vissa av de generationer, om man går tillbaka, så då handlar det kanske mest om överlevnad egentligen. Möjligheterna att verkligen kunna utvecklas kanske inte var så stora. Man går tillbaka 100 år till exempel. Jag pratade lite grann om det här för ett tag sedan när vi pratade om visioner och pratade om 3 generationer och vad som har hänt egentligen. Så går vi tillbaka 100 år ungefär i Sverige, för att bara ta Sverige som ett exempel. Och jag tittar lite grann till exempel på min farmor som föddes för 140 år sedan ungefär. Hon hade 8 syskon. Av dem kanske det var de var 9 syskon totalt. Kanske 3 av dem blev mer än 40 år gamla. 6 stycken dog innan de blev 40 år. Liksom, när vi liksom överlevnad på den tiden var överlevnad kanske det som man fick inrikta sig på. Utveckling, det var någonting liksom som en stor bonus. Så att vi förstår det att när min pappa föddes år 1900 var den förväntade medellivslängden i Sverige 52 år. Han förväntades att leva i 52 år. När jag föddes 1950 så hade den åldern stigit till 71 år. Och när Patrik föddes, min första son, föddes 1986 så var det 83 år. Ni ser liksom vad som har skett under ett par generationer har förutsättningarna fullständigt förändrats. Om man vet att man ska leva ungefär 50 år eller i 80 år, det är en enorm skillnad. Eller möjligheten eller sannolikheten. Så att man måste bara säga det. Dessutom,
om man jämför de generationerna innan. Min pappa, han levde genom 2 världskrig. Vilka förutsättningar fanns det då liksom till utveckling? Den osäkerhet som fanns hela tiden. Sedan jag föddes 1950 har de stora nationerna, de ledande nationerna i världen, aldrig haft någon direkt konflikt. Vi har en tid av fred som aldrig har funnits i historien. Det har gått ungefär 70 år sedan andra världskriget tog slut. Historiskt så kallar man det för the long peace. Långa fred. Som aldrig har funnits på det sättet. Så förutsättningarna därför för utveckling är så otroligt mycket större för de som växer upp idag. Och för det ska vi naturligtvis vara väldigt tacksamma och se de möjligheter som finns i det här. Ja. Glädje. Sann glädje. Vad är det som ger oss sann glädje egentligen? När man gjorde en undersökning i Sverige för några år sedan så visade det sig att en av de viktigaste punkterna i det här var att andra människor och nära relationer är direkt kopplade till lycka och glädje. Så återigen liksom inser vi att privat lycka, så att säga, om man nu ska uttrycka sig så, om man ska prata om det, eller en individs glädje och lycka är kopplad till ett rikt socialt eller offentligt liv. Det är vad man sa enligt den här undersökningen som man hade gjort. Så det hänger ihop. Vi har ett uttryck på svenska som säger delad glädje är dubbel glädje. Det har ni hört kanske. Det kanske finns på andra språk också. Jag vet faktiskt inte. Japanska till exempel. Men det ligger någonting i det. När man kan dela sin glädje med andra så blir den större. Så att det har också med det här att göra. I relationen till andra så kan vi känna en större och mera levande glädje. Och vår vision här, fars vision av Chan Il-Guk, vad är det som kännetecknar en värld av sann fred? Ja, enligt betydelsen är det så att det är en nation där 2 ska bli ett. Vi ska leva tillsammans, inte för oss själva, utan det är någonting vi gör tillsammans. Ungefär som 2 händer som kommer tillsammans och som knäpps, som blir ett. Far har själv, liksom, han har sagt ungefär så här: It's a world of interdependency, mutual prosperity and universally shared values. En värld av ömsesidigt beroende, delat välstånd och gemensamma värderingar. Det är ett väldigt vackert sätt att uttrycka liksom, hur en sån värld skulle vara. Ömsesidigt beroende, ja det är ju det. Det är en värld vi lever i. Vi lever i en värld. Och vi behöver varandra. Och det gäller ju såväl individer som nationer. Individer, familjer och nationer. Vi behöver varandra. Sverige är en ganska litet land. Vi kan inte bestämma allting i den här världen. Vi kan inte säga att nu gör vi så här och på grund av det vi gör så kommer vi alltid att leva bra. Så funkar det inte riktigt eftersom vi är beroende av andra länder. Nyligen så, tror det var igår, så diskuterade man om Sveriges försvarspolitik.
Och försvarsministern konstaterade att ja, vi är beroende av andra nationer. Ja, så är det. Vi kan inte bara liksom säga att vi är starka och vi klarar oss själva. Så enkelt är det inte. Vi är beroende av andra nationer. Så ska vi forma en svensk försvarspolitik så får vi ta hänsyn till den situation som är i världen och i vår närmaste omvärld. Absolut. Det är naturligt. Och så om det är så här så kan man ju säga att det finns många goda skäl att inte bli allt för privat i sin livsstil. Och ett skäl till det är ju att många synder begås i den privata sfären. Mycket av det som är dåligt, mycket av det som är inte så bra. Så att säga. Typ smygrökning och smygsupande. När man lever i det offentliga rummet så blir man mer beskyddad på något sätt genom att man är synlig. Eller hur? Man vill inte göra vissa saker på grund av det att man syns. Så att säga. Det blir svårare liksom att begå brott. Det skapar dåliga vanor. Det vet vi ju att det är så. Well, redan i Bibeln så kom Gud till Adam och sa: Adam, var är du? Vad svarade Adam? Och så fritt översatt så sa han så här ungefär: stör inte mitt privatliv. Det var det Adam sa. Kom inte och stör mitt privatliv alltså. Adam redan där skapade sig liksom den här privata sfären där. Försökte gömma sig. Så var det ju. Försökte dölja sina privata delar. Till och med. Ja. Och på det sättet så att säga, lämnade sin offentliga position, skulle man kunna säga. Och sen dess har vi människor brottats med det här. Vi har fått försöka liksom att hitta någon balans eller någonting bra i det här. Så av den anledningen kan man säga att det är alltid bra att ta en offentlig position. Och ibland kanske det tar emot. Det kanske inte är så lätt alltid. Och ibland vill man fly undan. Men om man ska se till sin egen utveckling så är det säkert bättre att anta utmaningen. Och det är därför far så ofta påminner oss om det här och så ofta pratade om det här. I många av sina tal så pratade han just om det här med offentligt liv, public life. Betydelsen av att leva för andra, eller han till och med i sin extrema så pratar han om att älska sin fiende. Då. Att inte fly utan stanna kvar och ta itu med den här situationen, även om den är jobbig. Och ibland kanske det är till och med så att det finns ett syfte med det här. Att vi ska möta vi ska möta vår fiende. Vi kanske flyr bort för han är jobbig. Då möter vi nästa person som är likadan. Och då inser jag, jaha, det kanske fanns en mening i det här. Och det var ju ungefär den väg vi gick när vi insåg det här. Så var vi beredda, vi gick med den här rörelsen och vi gav upp många av de här sakerna som vi hade. Inte bara yttre saker utan även vår så kallade frihet. Man kunde inte göra, när man levde kollektivt så blev man synlig, så blev man mer offentlig. Man kunde inte bara göra vad man själv ville hela tiden utan man fick anpassa sig till helheten. Det var jobbigt ibland. Så ens hjärta förändras gradvis, inte bara mitt utan vårt eller ert. Ja. Det blir större. Liksom. Det blir inte så privat längre utan man försöker liksom att vidga sig själv.
Och det handlar ju ofta om val som vi måste göra i våra liv. Och det handlar om ens tro, ens arbete, ens familj eller bostad. Och egentligen så kan man säga det här med att utvecklas varje dag. Det är som att varje dag finns det ett nytt berg att bestiga. Och det är inte alltid bekvämt. Det är som ett pionjärarbete där vi kan uppleva Guds hjärta i det här. Det finns många exempel i historien. Människor som naturligtvis kom att sätta ett avtryck i historien. Man kan bara ta ett exempel som Martin Luther King till exempel. Han kunde ju naturligtvis ha valt att inte agera. Han kunde ju ha valt att, så att säga, sitta där på sin kammare. Men han gjorde ju inte det. Utan han valde istället att vara närvarande och delaktig. Och på det sättet var han med och förändrade historien. Han kunde ha varit tyst, men han valde att göra det som var obekvämt. Att gå mot strömmen. Och det är då saker och ting kan hända. Det är då historien och människans förutsättningar förändras. Och ibland är det just det som är jobbigt. Det är lättare att vara bekväm. Att fly undan. Att gå för sig själv. Jag kommer ihåg Dallas. Ni vet, som är fredsambassadör. Han bor i Malmö, men han kommer ju från helt andra bakgrunder. Han är ju född i Senegal i Afrika. Och jag tycker hans sätt han har varit väldigt framgångsrik där för att han har jobbat med invandrarungdomar. Och han har liksom ett väldigt jordnära sätt att se på uppfostran och på hur vi ska hantera våra liv. Till exempel, han hade ju en uppfattning, han tyckte att svenska elever till exempel i skolan, de får allt serverat. Han sa att många barn i u-länder, de skulle ge allt för att få en sån chans. Som svenska ungdomar får. Istället finns det kanske många som säger så här, varför ska jag gå i skolan? Så idag, som jag sa, har vi så många möjligheter. Vi har så många välsignelser. Så just vi lever i en tid av enorma möjligheter som få och framförallt tidigare generationer inte har haft. Offentlig, på engelska heter det public eller publik på svenska. Och när man är i publiken, då blir man ju på något sätt offentlig. Jag skulle då säga att kännetecken för ett offentligt liv, det är att man är närvarande, man är delaktig och att man är synlig. Och det blir man ju när man är i publiken. Det offentliga rummet då i Sverige, det har ju också förändrats. Snabbt. Inte minst på grund av att hela det svenska samhället har förändrats genom att väldigt många människor från andra kulturer har kommit hit. Så det är ju andra utmaningar som vi ställs inför. Om man ska utvidga här lite grann så kan man säga det att det är faktiskt visionen om en värld. Den har ju blivit rätt
påträngande, skulle man säga, genom det. Vi är väldigt många från många delar av världen som nu ska bo och leva och verka mycket närmare varandra än man har gjort tidigare. Så mötena blir också mer dramatiska. När det är människor med olika kulturella, religiösa, nationella eller utbildningsmässiga bakgrunder som ska leva tillsammans. Samma land, samma stad, samma kvarter, eller samma hus kanske. Och alla har vi, alltså då prövas ju på något sätt den här förmågan att älska vår fiende. Så att säga. Att älska de som är annorlunda. Acceptera eller tolerera. Eller att till och med stödja och uppmuntra det som man tidigare tyckte var främmande och avvikande i ens ögon. Men på något sätt kan man ju säga att det är vårt ansvar i alla fall att försöka bidra till att olika kulturer och religioner kan samexistera idag. Sverige, Europa och i världen. Det här är också en del av det här offentliga mötet. Som vi kanske inte kan så att säga fly ifrån. Utan det är snarare så att vi behöver ta tag i det. Vi behöver det. Det innebär ju inte att det är lätt. Så. Eller hur? Men om vi flyr ifrån det så skjuter vi upp. Vi skjuter upp allting. Men om vi möter det, om vi försöker, så kommer vi snabbare fram. Så att det är lite av kanske vår utmaning idag. Och det kanske är en av de största frågorna idag. Inte bara för Sverige utan för Europa. Idag. Hur kan vi samverka? Hur kan vi förverkliga den här drömmen om Chonilguk? Och på något sätt så har vi fått den här möjligheten. Skulle vi kunna se det. Kan vi säga att det är jobbigt då? Ja, det här, eller hur? Men samtidigt har vi fått möjligheten. Och då är frågan vad vi gör av den. Det är faktiskt upp till oss. Skulle vi avsluta bara med ett citat här. Som lite grann speglar det här. Speglar verkligheten, tror jag, som världen lever i idag. Och som jag tycker anknyter lite grann till det här med offentligt liv då. För 2500 år sedan behövdes det en speciell människa som Sokrates. Som sade på sin dödsbädd: jag är inte atenare eller grek utan en världsmedborgare. Idag måste vi alla kämpa för att uppfylla dessa ord. Vi har kommit till en punkt i historien när någon som bara är japan eller bara amerikan, bara oriental eller bara västerlänning, är bara en halv människa. Den andra hälften av hans varelse, som slår med hela mänsklighetens puls, väntar fortfarande på att födas. Och det här är ju en slags vision också. En slags dröm som jag tycker väldigt väl anknyter till det vi står för. Mötet mellan människor från olika bakgrunder, olika kulturer. Där vi kan växa och utvecklas. Till att bli det som vi borde bli. Så lite av det kanske vi kan ta med oss inför det nya året. Och avsluta det här gamla året. Det året som snart tar slut. Med att reflektera över det. Tack så mycket.
Thank you so much.